Varmt välkomna till UppTalk Weekly. UppTalk Weekly är tekniskt naturvetenskapliga fakultetens satsning på populärvetenskapliga digitala forskarsamtal. Och vi sänder varje tisdag. Mitt namn är Karin Tellenberg och jag kommer att leda er igenom detta samtal. Du som är med oss live har möjlighet att ställa dina frågor till dagens gäst i chatten. Så tar vi in dem i slutet på samtalet. Dagens gäst är Jonas Bergquist, professor i analytisk kemi och neurokemi här vid institutionen för kemi BMC. Och idag så ska vi prata om ME som anses vara en av världens mest funktionsnedsättande sjukdomar. ME är en kronisk multisystemsjukdom som påverkar nervsystem, immunförsvar och energiproduktion. Och trots att diagnosen har funnits i över 50 år så vet man fortfarande inte vad det är som orsakar sjukdomen. Nu har man startat ett forskningscentrum här i Uppsala där man bland annat studerar ryggvätskan hos ME-patienter för att försöka komma närmare lösningen på gåtan. Och en av dem som har varit med och startat det här centret är Jonas. Varmt välkommen, Jonas. Så mycket, Karin. Riktigt roligt att få med och jag tycker ni gör ett fantastiskt jobb att sprida just forskningsinformation på det här sättet till oss mellan kollegor men också till vår allmänhet. Nu ska vi se, Jonas, du hör mig. Jag fick ett chattmeddelande här att jag inte hörs, men det gör jag. Du hörs alldeles utmärkt. Ja, men vad bra. Toppen. Jag tänkte att du kunde börja med att beskriva lite grann om dig själv, vem du är och din bakgrund i din forskning. Ja, jag heter Jonas Bergquist och jag har en bakgrund. Jag har egentligen läst min grundutbildning i Lund faktiskt och började som forskare inom neurodegeneration, alltså hjärnans sjukdomar. Så jag disputerade på Göteborgs universitet och Sahlgrenska universitetssjukhuset inom medicin, så att medicin är doktor. Och i det så insåg jag ganska snart att vi behöver bättre verktyg för att kunna mäta och förstå de förändringar som sker i framförallt centrala nervsystemet vid neurodegeneration. Så då fick jag också en möjlighet att komma till Uppsala. Och det var redan 1999 som vi flyttade upp till Uppsala. Tanken var väl att vi skulle vara här under en kortare period, men vi har fastnat i Uppsala och trivs väldigt väl här. Så att bakgrunden till att jag hamnar inom ME-forskning är egentligen att vi är duktiga på att mäta och följa biomarkörer. Jag blev inblandad i en forskningsstudie tillsammans med amerikanska kollegor där vi tittade just på ryggvätskan som du nämnde i början där, Karin. Den här vätskan som omger hjärnan och som man kan ta ut prov ifrån genom att sticka i ryggen, så kallad lumbalpunktion. Genom att kartlägga kemin i den här vätskan så kan vi också förstå bättre bakomliggande orsaker till vissa sjukdomar som drabbar centrala nervsystemet. Och i det sammanhanget så blev jag just inbjuden att börja titta lite grann på patientgruppen som vi ska prata om idag. Myalgisk encefalomyelit, ME. Ja, precis. Och jag tänkte att du kunde faktiskt börja med att förklara lite grann. Vi har ju jättemånga som är med oss och lyssnar idag, vilket är jättekul. Alla kanske inte riktigt vet, vad är ME för en sjukdom? Hur blir man sjuk? Vad beror det på? Hur ser sjukdomsförloppet ut? Ja, jag önskar att vi kunde säga att vi vet vad det är för sjukdom. För det, jag ska säga, vi vet faktiskt inte exakt vad den här sjukdomen beror på än. Utan det är det vi håller på att försöka kartlägga tillsammans med kollegor runt hela världen. Men myalgisk encefalomyelit, som ju då i sig är ett väldigt besvärligt namn på en sjukdom, det förkortar vi ME. Och vi kan använda ME då när vi pratar om sjukdomen för att förenkla. Men myalgisk encefalomyelit, det betyder egentligen muskelsmärta och inflammation i centrala och perifera nervsystemet. Det är själva beteckningen. Och det här säger man också, kallar man också för kroniskt trötthetssyndrom ibland. Men som vårt fokus i Uppsala ligger just nu tillsammans med andra forskningscentrum i världen så är just fokuset på de bitar av sjukdomen som har med den här neuroinflammationen att göra. Och vi kan prata lite mer om det strax. Men sjukdomen i sig är en neurologiskt klassificerad sjukdom som har en implikation på centrala nervsystemet och att vi har en stark påverkan på
på centrala nervsystemet hos patienterna. Men symptombilden sprider väldigt mycket runt hela kroppen, så vi har allt ifrån problem med neurokognitiva beteendet eller kognitiva funktionen, så påverkan på hjärnfunktioner, huvudvärk, så kallad hjärndimma, det vill säga koncentrationsproblem, till mera perifera system som påverkas, som till exempel muskler, muskelsvaghet, smärtor på olika ställen i kroppen. Vi får också påverkan på mag-tarmkanalen och på blodcirkulationen, på blodtryckskontrollen till exempel. Så det påverkar väldigt många olika funktioner i kroppen, och de patienterna som har det absolut besvärligast, vilket är ungefär en fjärdedel av patienterna, de är så svårt drabbade så att de har i stort sett ingen möjlighet att bedriva en vardaglig verksamhet, det vill säga de kan inte ta sig ur sängen kanske ens en gång, utan de är i tysta och mörka rum och ligger i stort sett isolerade där. En fjärdedel av patienterna å andra sidan har en ganska god funktion. De har påverkan på sin... Fråga pappa. Nu är det någon som vill ha ketchup här. Oj! Ja, så... Nu ska vi se var jag var någonstans. Jo, så de fjärdedelen av patienter som har en relativt god funktion, de kan fortsätta gå i skolan och de kan också ha en arbetsuppgift och så, men har ändå stor påverkan, så att de kanske behöver lägga väldigt mycket kraft för att kunna hantera skolgång eller att sköta sitt arbete. Och resten av sin fritid kanske de måste använda för att återhämta sig för att kunna ha den funktionen. Och sen finns det ungefär 50% som är någonstans mitt emellan här, som inte riktigt orkar att klarar av att sköta en alldaglig vardaglig funktion helt och hållet, utan har stora begränsningar i sin vardag. Som det låter så är det ju väldigt många olika symptom man kan ha. Är det svårt att få den här diagnosen? Jag tänker, de här patienterna, har de sökt liksom för allt möjligt och utan att man har kommit till rätt diagnos? Ja, väldigt ofta, för att om man söker, först och främst så kanske patienterna går ganska länge och är lite oklara med sina symptom, vet inte riktigt vad det är de har. Många har en initial debut i samband med en infektion. Så de patienterna som vi tittar framförallt på, det har en infektionsdebut. Så att de kanske har haft en körtelfeber, så Epstein-Barr-virus, mononukleos, eller en influensaliknande sjukdom initialt. Och sen så kommer de inte återhämta sig direkt ifrån den här sjukdomen. Det är kanske ingenting man reagerar på initialt. Man har varit sjuk, man har haft en infektion och man tycker att ja, men det var en ganska besvärlig infektion, det var en ganska jobbig infektionsförlopp. Jag är säkert bara trött och behöver återhämta mig efter detta. Men efter ett antal veckor, månader, ett halvår, så har man fortfarande inte återhämtat sig och kommit tillbaka till fullgod funktion igen. Och då så kan man börja misstänka att man eventuellt har drabbats av det vi kallar för ME. Och där har vi ett antal kriterier som vi följer. Det finns ett Kanada-kriterie som det heter. Det är en diagnoshjälpmedel som används för att försöka sätta diagnosen på patienten. Och där utesluter man i stort sett allting annat som kan vara orsak till symptomen. Så man försöker utesluta alla andra möjliga förklaringar. Och om man har gjort det och fortfarande inte har kommit på det för diagnos, så blir det en ME-diagnos man kanske hamnar i så småningom. Och vad händer då? Ja, förhoppningsvis så har man möjlighet att få en besöka specialistmottagning och få de råd och vägledningar som behövs. Och där är det viktigt att det finns ett helt team kring patienten, att man tittar på just hur ser symptombilden ut, vilken typ av symptomlindring kan man hjälpa till med läkemedel till exempel. Och sen försöka också se till att patienten har möjlighet att anpassa sin vardag i den mån det går, och hushålla med sina resurser, sin energi och sin möjlighet att hantera de viktigaste funktionerna i livet. Och det är väl det rådet som... Det finns ingen, så att säga, generell behandlingsmodell som man kan följa, utan det här är väldigt mycket på individbasis. Så man behöver liksom titta på patientens symptombild, man behöver göra en rejäl utredning och gärna att patienten har möjlighet att följa eller komma till en
specialistmottagning som dessvärre är väldigt få i Sverige än så länge. Men att få en utredning som utesluter allting annat och sen få ett stöd att anpassa sin vardag. Och det man ska säga, det som är viktigt, som brukar vara det generella rådet när man väl kommit så långt i behandlingen, är att man just ser till att inte krascha, som man säger, att man övergör eller överaktiverar sig, som går över den här tröskeln som är då väldigt individuell, vilken energinivå man kan, så att säga, hushålla med, om man har att hushålla med. Men det finns alltså inget direkt läkemedel eller någonting, utan det handlar mer om individuella anpassningar? Ja, inte ett botande läkemedel på det sättet, men däremot symptomlindrande läkemedel finns ju, så att man kan hjälpa patienter med att symptomlindra de effekter som är svårast eller de påverkan som är svårast. Problemet med många ME-patienter är också att de kan svara väldigt annorlunda på ett läkemedel. De svarar inte som vi, så att säga, standardiserat hoppas på att patienten ska svara på ett läkemedel. Så att det är inte alltid att ett läkemedel som man använder i andra sjukdomar fungerar så bra på en ME-patient. Så därför så behövs det också en individbaserad anpassning av läkemedelsinsättning. Jag hörde någonstans, eller du berättade tidigare, att det är mest kvinnor som drabbas av ME framför män. Vad man vet. Och det är, man brukar säga rent statistiskt, så är det ungefär 60-70% kvinnor och då runt 30% män. Så att 2/3 av patienterna är kvinnor. Och orsaken till det är fortfarande oklar, kan man säga. Det finns några saker som vi följer som vi vet är könsbaserade. Men det finns också, ska man veta, jag vill säga det redan nu, att det finns säkert en underrapportering hos män. Det finns det i många andra sjukdomar också. Så det kan ju också vara en orsak till att statistiken ser ut som den gör. Men det som framförallt vi tänker på i vår forskning, det är ju de könsskillnader vi har när det gäller hormonreglering till exempel. Och vi vet att hormonreglering, könshormonerna till exempel, är väldigt, har väldigt kraftig påverkan på många av de symptom man ser hos patienterna. Och sedan så är det också så att autoimmunitet, det vill säga när immunförsvaret själv reagerar emot kroppsegna substanser. Där har vi ett exempel inom en annan mycket mer välkänd sjukdom som vi vet kallas multipel skleros eller MS. Där vi har en autoimmun aktivitet emot våra nervcellsskyddande cellskidor som sitter runt nervcellerna, myelinskidorna. Och just hos ME-patienter så tror man att möjligen skulle det kunna vara så att, i och med att det är mer väl representerat hos kvinnor, att det finns en autoimmun aspekt i det hela som fortfarande då inte är helt kartlagd, ska jag säga. Men vi har tittat i våra studier just på autoantikroppar, så de här antikropparna mot kroppsegna substanser, mot 2 familjer av receptorer. Det är muscarina receptorer och adrenerga receptorer, så nervcellssignaleringsreceptorer som sitter på våra celler. Och ME-patienterna har en förhöjd titer, alltså förekomst av de här autoantikropparna. Inte hos alla patienter och inte alltid riktigt så höga titrar, men en klar signifikant överrepresentation av de här autoantikropparna om man jämför med friska kontroller. Om det verkar så är det ju stora utmaningar just eftersom det skiljs åt väldigt mycket. Och då tänker vi att om vi går in lite grann på forskningen och vart ni är idag. Precis som nämnde från början så har det startats ett forskningscentrum här i Uppsala. Men det forskas väl på andra ställen också. Vart ligger forskningen just nu? Vad är det du forskar kring och hur ser det ut på andra ställen? Just i vårt centrum, vår centrumbildning tillsammans med 4 andra center nu i världen, så har vi samverkan med Stanford, Harvard, Montreal och Melbourne i Australien. Så vi har 5 center runt om i världen nu. Och vi är de som ligger i Europa och Uppsala. Och där har vi lite olika inriktning. Så att på Stanford till exempel så är man väldigt duktig på genetisk forskning. Så där har man väldigt stort fokus på att titta på genetiken och försöka förstå bättre vad den genetiska aspekten kan ha. Alltså vad man ärftliga belastningar som man har med sig skulle kunna vara orsak till. I Melbourne så har man ett intresse mot speciell typ av metabolism till exempel. I Montreal så tittar man lite grann på om man kan provocera fram
några av symptomen när det gäller blodtryckskontroll genom att man faktiskt stimulerar patienten på ett sätt som gör att man får en sån här blodtryckssänkning eller blodtrycksregleringsdysfunktion. Och på Harvard och hos oss så tittar vi mycket på biomarkörer då för att se om vi kan hitta diagnostiska markörer för att hjälpa till vid diagnos och också förstå den bakomliggande orsaken. Men också kunna ha prognostiska markörer för att kunna säga någonting om hur utvecklas sjukdomen över tid hos en patient och hur svarar patienten på en viss behandling. Vad är en markör? Om du bara lite kort. En markör i vårat fall så är det ett protein eller flera proteiner tillsammans eller en liten molekyl som till exempel en neurotransmittor eller det kan vara en inflammationsmarkör som vi mäter. Så en liten metabolit eller ett stort protein som vi mäter. Och i våra metoder så baserar vi väldigt mycket av våra analyser på det vi kallar för masspektrometri. Det är en ganska dyr och komplicerad utrustning som är väldigt bra på att förstå och mäta just storleken på en molekyl, hur mycket en molekyl väger och också tala om för oss vad heter den här molekylen och hur mycket av den molekylen finns det i ett prov. Provet kan ju då vara väldigt komplext. Det kan vara en kroppsvätska som i vårt fall är cerebrospinalvätska eller ett blodprov. Det kan också vara en bit vävnad om man har möjlighet att få biopsimaterial eller det kan vara ifrån cellkulturer eller cellodlingar. Ni studerar ju som sagt ryggvätskan och jag har förstått det rätt också så har ni, ni tittar även på covid-patienter och försöker få en, kan du beskriva lite grann vad ni gör där? Ja, det har ju under den här pandemin så har vi ju mycket elände som fortlöper runt om i världen förstås, men vi har också fått en ganska unik möjlighet att studera en patientgrupp där vi har en klart definierad infektionsdebut. Och vi samverkar då bland annat med sjukhuset här i Uppsala och tittar just på covid-patienter som har varit i behov av mycket kraftig sjukvård, det vill säga intensivvård och hamnat på intensivvården för att få hjälp med ventilation till exempel, hamnat i respirator och så. Och hos de här patienterna då har man en känd infektion, man har en känd infektionsdebut och man har också en unik möjlighet att ta prover och följa sjukdomsförloppet hos den här patientgruppen, hos covid-patientgruppen över tid. Så vi kan alltså se förloppet från den initiala början och över tid. Och vår förhoppning är att vi ska kunna följa patienter under lång tid, kanske många år efteråt, för att just förstå vad händer efter en sån här infektionsdebut och vad kan det leda fram till hos patienter som då kommer få långvariga sviter av själva infektionen och kanske delvis också av den behandling som man måste genomgå för att överleva när det gäller de här svårast covid-drabbade patienterna. Vi har faktiskt en fråga från Anders som säger det. Kan det vara, eftersom det är så mycket likheter, kan det vara samma sjukdom? Covid? Det är för tidigt att säga det. Vi har ju patientgruppen som kallas för long-covid-patienter också nu, som är då patienter som kanske har haft en ganska mild infektionsdebut och kanske inte behövt söka sjukvård egentligen för att klara av covid-infektionen. Men sen rapporterar vi ser att den patientgruppen ökar väldigt kraftigt, rapporterar att de inte har kunnat återhämta sig och blivit fullt tillfrisknade efter den här ganska milda infektionen. Och i den patientgruppen så är det klart att vi misstänker ju kanske att ett antal av de patienterna kommer att så småningom hamna i diagnosen ME. Men det är för tidigt att säga än så länge. Men vi har åtminstone en unik möjlighet att följa just en infektionsdebut och ett längre tidsförlopp och följa patienter på individnivå och se vad som händer över tid. Så att vi kanske kan lära oss någonting från den här covid-infektionen och relatera det till ME-patienterna. En annan grupp patienter som vi också haft möjlighet att följa nu och som har samlats in under lång tid, det är patienter som har drabbats av en herpesinfektion, också en virusinfektion, herpes simplex encefalopatier, alltså en inflammation i centrala nervsystemet som då också är virusinducerat. Och där ser vi också patienter som också har långa sviter eller långtgående sviter efter den där infektionen. Och vi försöker lära oss parallellt med våra ME och covid-patienter då ifrån de patienterna. Mm. Har ni tittat någonting på om
om ME-patienter som blir smittade av covid. Det är en fråga från Marie. Ser man någonting att det har blivit värre för de ME-patienterna? Det finns alldeles för lite information kan man säga än så länge om det. Och det man kan säga initialt i alla fall, det var att det var väldigt få ME-patienter som faktiskt blev smittade eller har dokumenterat blivit smittade av covid. Det kan man ju tycka först, ja det är ju intressant, kanske är de skyddade på något sätt. Men det är nog snarare så att de faktiskt är väldigt isolerade. Och det är väl den tragiska verkligheten att många ME-patienter är väldigt isolerade redan från början och har inte mycket kontakt med omgivningen. Mm. Framförallt de här som har det absolut sämst ställt med symptom. Så att det kan ju också vara en anledning till att inte så många drabbas. Men det som finns dokumenterat nu så är det alldeles för få patienter för att egentligen kunna säga någonting om att det är någon speciell försämring eller förbättring. En fråga gällande medicin, och jag vet inte om du känner att du kan svara på den, men jag har fått en fråga här. Oj, nu ramlar det in så jag får backa upp lite grann. Någon som undrar varför man inte använder immunmodulerande medicin som standard på ME-sjuka. Mm. Och vet du vad det här är så kanske du kan förklara vad immunmodulerande. Ja, det är en medicinering där man försöker att påverka, kanske trycka ner immunförsvaret för att ge en sänka då immunförsvarets potentiella negativa effekt på symptombilden hos individen. Och det har man gjort försök med, och för några år sedan så trodde man nog att man var på spåret här. Man gav patienter i en studie, i en norsk studie, rituximab. Det är ett läkemedel som tar bort antikroppsproducerande celler hos patienten, och det används inom vissa typer av cancerbehandlingar till exempel. Och nu även senare tid har man använt det på MS-patienter, med typisk skleros-patienter också. Och det initiala försöket på, som skedde egentligen av en slump, att några ME-patienter blev behandlade med det här läkemedlet, visade sig ha potentiellt goda effekter. Men när man sen gick in och gjorde en kontrollerad, placebo-kontrollerad blindad studie, där man alltså tog bort möjliga påverkan av att patienten blev behandlad, oavsett vilken substans, så visade sig att fynden var inte säkra, gick inte att säkerställa. Så att idag så är inte rekommendationen att använda rituximab. Sen ska man ju veta att några patienter verkar ha svarat ganska bra på den där behandlingen, men inte tillräckligt många för att man ska kunna säkerställa att en klinisk effekt finns. Men det finns ju andra typer av behandlingar som provas nu på olika ställen, och bland annat några av dem är just för att försöka sänka immunförsvaret, aktiviteten. Lågdoser av till exempel steroider eller så. Och där har man väl sett några ganska positiva effekter, men det är för små och allt för lite information kring de studierna för att säga någonting säkert. Sen ska jag säga, lägga till en sak till som används, som är ganska intressant, för det är egentligen precis motsatsen kan man säga. Det är att man ger patienterna gammaglobulin, det vill säga man tillsätter antikroppar istället. Och de patienter som har fått det, där finns det faktiskt vissa som har svarat ganska bra på en sån behandling. Och det är fortfarande oklart varför man gör så, varför man svarar bra på en gammaglobulinbehandling. Möjligen skulle det kunna vara så att man på det sättet avleder immunförsvaret, alltså kroppens egna immunförsvar, att inte ha den här negativa effekten, utan immunförsvaret får någonting annat att jobba med under en period. Nu ska vi se här, fick en förtydligande, jag menade immunmodulerande, inte immunsupprimerande medicin. Ja. Det kanske var det du... Ja, precis. Att modulera är ju att förändra. Det kan vara både uppåt och neråt. Mm. Vad heter det? Det som verkar vara väldigt genomgående när du berättar är att det är väldigt olika. Symptomen är olika, man svarar olika på olika saker. Hur mycket forskas det på det här? Jag tänker att det har funnits i 50 år. Vad är det utmaningen, den största? Ja, utmaningen är nog att förstå exakt dels vad det är som är den bakomliggande orsaken till sjukdomen, alltså biomolekylärt sett, och det är det vi lägger mycket tid på. Men också förstås att se, finns det subgrupper i patientgrupperna? Det vill säga, är det en sjukdom eller är det kanske en
kombination av flera olika sjukdomar med olika bakgrund och kanske olika mekanismer. En viktig aspekt som vi också ska ta upp tycker jag när det gäller vad man känner till idag, det är att mitokondrierna, det vill säga de här små organellerna som sitter i våra celler som producerar energi, där har man kunnat visa också att ME-patienterna har förmodligen en försämrad mitokondriell funktion, det vill säga energiproduktion. Och det stämmer väldigt väl överens med symptombilden som man ser hos ME-patienterna. Vad den funktionsminskningen ligger i, den har man inte kunnat kartlägga eller förstå. Men vi vet att patienterna producerar mera mjölksyra, även under ganska låg belastning. Det kan vara både mental eller fysisk belastning. Då producerar patienterna mer laktat, mjölksyra, och har svårare att ta bort den mjölksyran, så att det ligger kvar högre nivåer under längre tid. Och jämför man då med friska individer så producerar vi alla mjölksyra vid belastning, men vi kan också ganska snabbt, är man vältränad så kan man ganska snabbt sänka den där nivån och återhämta sig väldigt fort. Men hos just ME-patienten så sker inte den där återhämtningen som det ska. Det är det vi kallar för post-exertional malaise, det vill säga återhämtningsproblematik kan man säga, om man översätter det. Nu ska vi se, jag har fått en fråga här. Status på kynurinstudien. Är det någonting du vet vad det är för någonting? Ja, det vet jag. Kynurinsyra, kynuriner, det är alltså en molekyl, en metabolit i tryptofanmetabolismen. Tryptofan kopplat till serotonin och melatonin som vi kanske känner till mer allmänt. Men i den biokemiska regleringsvägen så finns det också en väg som går ner mot kynurinerna, kynurinsyra. Och där finns det studier som har visat på att eventuellt skulle ME-patienter kunna ha en sänkt nivå av de här kynurinerna, och det skulle då kunna eventuellt förklara det man ser hos patienterna när det gäller huvudvärk och hjärndimma. Mm. Så där har vi sökt och håller på och planerar för att göra en studie där man eventuellt skulle kunna tillsätta sådana här kynuriner till patienterna för att se om de svarar åtminstone med en symptomlindring när det gäller just hjärndimma och huvudvärk. Mm. Nu har allting hamnat, legat på is under pandemin här, men vi hoppas att framåt hösten kanske vi ska kunna våga att starta en sådan studie. Och vi har gjort studier på friska individer i ett samarbete som precis har publicerats nu, där vi ser att det finns inte hos friska individer några negativa effekter med en sån här behandling i alla fall. Det finns också prov eller små studier gjorda på migränpatienter från andra kollegor som har visat på en viss positiv effekt. Så att det kan ligga någonting i den här mekanismen. Men det återstår att visa, skulle jag säga. Ja, som sagt, det är jättemycket studier som pågår, vilket låter ju jättepositivt. Och nu ska vi se här. Man vet ju ofta när vi pratat om andra saker att ja, men elflyg och så. Och man känner sedan hopp och så får man höra att ja, men det här är ju 30 år bort i framåt. Vart tror ni att liksom, titeln heter hopp för patienter? Vad tror ni som forskare blir nästa? Hur långt bort tror ni att någonting är? Det där är ju alltid en väldigt, väldigt svår fråga att svara på. Och det klassiska brukar vara att man svarar om 5 år för att det är tillräckligt långt bort i tid för att någon ska komma ihåg vad man sa för tidsaspekt 5 år sedan. Men jag skulle säga att det som jag tycker är hoppfullt ändå, det är att sjukdomen som sådan har fått mycket mer uppmärksamhet i allmänhet inom populationen. Så att folk har hört talas om ME mer. Man ser lite mer om ME och ME-patienter på medier och på tv och sådär. Och det har också kommit en acceptans inom sjukvården, så att man har också börjat lära sig mer och förstå att den här patientgruppen finns, att man bör bemöta de här patienterna på ett bra sätt och försöka se till att de får det stöd och den behandling som går att ge åtminstone. Så det tycker jag är väldigt hoppfullt. Sen är det ju också det att de här forskningsinsatserna som nu har gjorts runt om i världen kommer ju att leda fram till nya fynd och nya resultat som kommer att kunna ge mera vägledning vad det gäller både diagnos och även behandling. Så det tycker jag också är extremt hoppfullt. Nu i dagarna här så fick vi precis veta att i Holland så har
holländska regeringen gått in och gjort en stor satsning på, vad kan det vara, ungefär 300 miljoner kronor på ME-forskning i Holland bara. Så är ett ganska litet land ändå. Så jag tycker det finns sådana initiativ som görs nu, och vi samverkar också inom nätverk, forskarnätverk och med kliniker runt om i världen, och försöker samla information, ge information till allmänheten och till kollegorna inom vården för att få ett bättre förhållningssätt och en bättre informationsspridning. De här patienterna finns och de behöver ha hjälp. Ja. En sista fråga som vi fick. Hur har det gått med studien på ME-patienter som tillfrisknat? Ja, det är också en studie som jag har inlett sedan några år tillbaka. Och där har jag varit på jakt efter att försöka få kontakt med patienter som faktiskt har varit diagnostiserade med ME. Mm. Men som sedan efter en tid, ganska lång tid ofta, faktiskt har tillfrisknat. Och de är dessvärre inte särskilt många, men jag har samlat information och försökt att se om det finns något mönster hos de patienterna som möjligtvis ska kunna förklara varför de har återhämtat sig. Det man kan säga generellt sett så är det så att yngre patienter har en bättre prognos att återhämta sig. Så är det ju inom de flesta andra sjukdomar också. Man har ett bättre läkkött, kanske man ska säga. Man har alltså lättare att återhämta sig. Man har en bättre plasticitet, som vi brukar tala om när det gäller hjärnans skador. Så att man på det sättet kan tillfriska snabbare. Men det finns också patienter som faktiskt visat på att de har, genom att vara just försiktiga med sin energi, anpassa sin energiåtgång, se till att stimulera sig i lagom mängd och också då försöka få hjälp från sjukvården att minska andra symptom och problem som finns, faktiskt har återkommit och återhämtat sig väldigt väl. Så att det hoppet finns också, det ska man framhålla, tycker jag. Annars så är det låter så tråkigt när man pratar om en kronisk sjukdom som man nog får säga att ME på sätt och vis är då. Men det finns hopp där att följa, och det är det som vi har försökt att leta fram hos de här patienterna som också då har tillfrisknat. Tyvärr för få än så länge. Ja, vi håller tummarna för att det blir fler. Stort tack Jonas för att du ville vara med oss idag. En halvtimme går väldigt, väldigt fort. Och stort alla er som har varit med och lyssnat. Vi har tyvärr inte hunnit ta med alla era frågor. I nästa veckas UppTalk Weekly möter vi professor Ulf Danielsson i ett samtal om universums uppkomst, storhet och verklighet. Men som även kommer att leda in oss i ett samtal om livets varande och mänsklighetens fria vilja. Stort tack alla idag, och tack Jonas. Syns nästa vecka. Tack så mycket.